Hej och välkomna till Arnstrands husbilsresor. Det är helg, det är fredag kväll och det är augusti. Och det är jättevarmt ute och då kan ni ju bara tänka er vad människor gör då när det är helg och jättevarmt i augusti. Jo, folk är ute och åker husbil. Våra kompisar, ursäkta ljudet här nu, våra kompisar de har stannat till i Halmstad, men de åkte dit redan igår och det är klart att då får man ju lättare plats när man åker lite tidigare i veckan, men nu har inte vi kommit iväg kunnat på grund av jobb och så. Så nu har vi stannat till här på E20 precis vid Näs, för nu ska vi se var vi kan åka någonstans, för det verkar ju väldigt fullt. Och mitt förslag är att vi tar en sjö i inlandet istället, för det känns som att det är säkrare. Men samtidigt så kanske vi vill möta våra vänner också på vägen. Vi försöker komma på ett ställe som vi har varit tillsammans med Nicky och Nilla en gång på en camping, men vi minns inte planet. I alla fall så är vi ute och jag skulle bara säga en sak, det är att det är ju snart mässa. Och vi kommer befinna oss på mässan, vi kommer finnas som vanligt i Kabelmonten och vi vet inte riktigt vilka tider än, så vi kommer återkomma om det. Men då vill vi jättegärna att ni kommer och hälsa på oss och pratar om oss. Vi har varit, och det är väldigt mycket trafik, väldigt mycket motorcyklar ute nu. Vi har varit på Hooks herrgård precis och fått presenterat för oss alla nya kabelbilar. Alltså 2027-nas modeller, och finns en där som vi kanske är lite intresserade av. Vi får ju se. I alla fall så kommer vi vara där, så kom dit. Och jag tar med mig lite magnetlistor och sådana här pennor och magnetunderlag. Så är det så att ni är intresserade av att köpa magnetlistor, så tar jag med mig några. Men då är det viktigt att ni är snabba på att beställa. För de tar slut fort, de jag har. Så skynda. Vi har stannat till här vid sidan av vägen och sladdat till när vi skulle fortsätta. Tycker du att jag ska sluta prata nu, eller? Ja, vi skulle stanna för att kolla efter camping. Ja, vi ska göra det. Vi ska kolla vart vi ska åka. Sa de igår? Ja, du har ju inte med det på film. Nej, okej. Espevik camping. Okej, Espevik heter det. Nu då kom vi på. Eller vi var väl en överdrift. Jag kom på det. Men det var väldigt lätt, för att när man lägger in och när man har varit på en camping och lägger upp det på YouTube så skriver man ju i det oftast. Det är inte alltid jag gör det, men jag är kanske dålig på det. Men då stod det ju att vi hade varit där på Espeviks camping med våra husbilsresor. Så nu har vi bokat, det kunde man göra, boka plats. Sitter väldigt konstigt, så därför så sitter jag så här nu. Och mikrofonen har jag här bara för att det blir bättre ljud. Ska jag säga något? Ja. Du pratar ju så högt så du behöver inte hålla i din mikrofon. Jo, men den här campingen då, det fina var att vi bokade ju plats nu. Det verkar som de har samma platser liksom för alltså campingplatser, och då är det billigare för husbilar, 270 kronor. Jag vet inte hur det funkar. Eller så är det att vi får några sämre platser då, men det kändes som det var samma platser liksom. Men det vet ju inte, för vi vet ju inte vad de andra kostar. Jo, det vet vi. De kostade betydligt mer. Okej. Såg jag där, man fick ju välja husvagn upp till 8 meter eller husbil upp till 9 meter. Okej. Det är lite konstigt. Vad händer med en husvagn som är 9 meter? Ja, det är inte så noga. Vi har i alla fall bokat plats, det blir gött. Hoppa i havet ikväll kanske.
Det lovar inte jag i alla fall. Men även om man är väldigt svettig för att det är varmt så tror jag inte att det är så varmt i vattnet. 27 grader just nu i alla fall, 27,5. Ja. Hoppas det inte blåser. Det står i appen, i ställplatsappen, att det kan vara lite besvärligt där när det blåser. Speciellt. Västliga vindar. Ja, det kanske är västliga vindar de pratar om. Men vi hoppas att det är lite lugnt då. Nu kommer vi rätt. Och Det där är har så vi bra också, ingen för sån bilen här... är inställd på att den är stor och alltihopa. Mm, Att det funkar måttligt. det funkar måttligt. Tack Mercedes. Leder in oss på... Det var ju likadant i Tyskland. Det var ju inne på den här 3 meters tunnlar. Ja. Och då hade vi ändå uppdaterat den precis. Nej, Nej. det går inte längre. Måste sa man du? köpa abonnemang. Jaha, är det så? Jo, Okej. så de på servicen. Ja. Men om man köper en ny husbil av Kabe så får man en 4 års gratis. 4 års gratis service och allt vad det innebär Och uppdateringar. på Mercedes bil. Mercedes. Men man Mercedes. kan säkert... Köper man begagnad kan man nog... Ja, då kan det vara värt att kolla det så man köper med det liksom. Ja, Man får ja, precis. 3 års uppdateringar eller något. Det var intressant med det Hook. Sådana grejer hade inte jag en aning om att man skulle få veta. Hooks herrgård. Jag sa det kanske förut. Vi var ju på Hooks herrgård och fick titta på alla nya Kabe 27-or. Kabe husbilar och husvagnar också för den delen. Men vi hann inte in i dem. För det tog en faslig tid att komma igenom alla husbilar. Vi behöver tvätta våran ruta. Ser du det? Ja, Syns det eller? Jag har gjort det. Den var helt ren när vi åkte. Var den? Ja. Det var mycket insekter man kör in i. Som splashar mot rutan. Okej, här har vi då Esbeviksgården till höger. Men vi ska vänster, va? Ja, Lite märkligt, men det ska vi. ja precis. Så Ja, det är Esbevik stor camping. skylt Årnäshalvön är vi bara. Mm.
Kanske vi kan ta den här promenaden bort till det här fiket som vi var vid Just det, ja. Det var tillsammans det. med dem. Det är väldigt fint här. De här vägarna. Här Nu kommer man påminner- verkligen sådär sommar. Påminner lite om vad heter det stället då? Det är ganska likt här. Det är sommarstugeområde vi brukar åka igenom när vi brukar vara vid det här. Är det söder om Varberg? Alltså där Micke kommer ifrån. Vad heter det? Falkenberg. Va? Vilken? Falkenberg. Ja, det kanske är Falkenberg. Men vad heter det? H någonting. Åh. Ja, Sjöviksgården och sen... Sjöviksgården Nej, ligger inte där. Sjöviksgården. Vad heter den då? Sjötorp? Nej. Nej. Kommer du ihåg? Nej. Är det inte Frillesås du tänker på? Nej. Ja, Frillesås ser lite också ut så här. Undrar om hon märker att vi kommer här. Åsa. Ja, nej, det är inte Åsa. Utan den här beachen, den här stranden. Som han... Vi har Ja, varit Skrea strand. Nej. Vi har träffat dem där. Tylösand. Nej, en litet ställe. Vi var där på vintern på frysa ihjäl. Jag hade min stora dunjacka på mig, kommer jag ihåg, vi frös och vi hade bokat en plats som var ju helt dränkt i vatten så vi fick boka om till den bredvid. Ja, just det. Vad heter det? Haho. Det heter... Det är en änden på den här stranden där. Ja. Det heter ju... Ja, jag vet inte. Tänka lite. Ska vi se så vi kör rätt här då. Det verkar vara rakt än så länge. Fin Än så länge så ser det inte blå ut. Amazon-duett. Okej. Alla vet det. Amazon... Nej, inte duett utan... Det ser inte ut att blåsa än i alla fall. Nej, men det kommer nog här. Så. Han köpte en mat. Jättefint här. Nej, det blåser inte alls farligt. Titta på flaggorna. Frågan är, där stod vi sist. Ja, det fanns ju platser här. Okej, men då kan vi nästan... vad ska vi göra? Hoppa ur? Jag ska snacka med dem här inne. Kan vi köra förbi entrén repan precis? här. Här är de har badat. Nej, kanske inte. Repan. Jo, de har badat. Vill jag vända här då? Eller? Vänta. Vi ställer här först. Vad länge sedan vi spelade minigolf, du och jag. Kanske blir under helgen. Mm. När vi tröttnar på allt annat. Går du in? Jag du tar då? av den här nu när jag går in. Slipper ni höra mig tjabba. Yes, jätteskönt, tack. Åh, vad skönt. Så skönt att vara framme. Det är också väldigt skönt att vi inte behövde åka så långt. Det här har vi lärt oss nu. Det här bordet som ni ser, som vi fäller ner. Vi gjorde det första gången när min son var med. När vi körde till Öland, nej, det var nog inte Öland, men det var nog kanske Västerås. Hur som helst. Det här är ju en säkerhetsåtgärd att fälla bordet. Men jag brukar ha det fällt faktiskt även när vi bara är vi som kör. Men vi fick lära oss på Hux herrgård igår att när det gäller... Nu ska jag också byta glasögon för de här är inte så roliga. Jag tycker det ser lite konstigt ut. Skitsamma, nu tog jag inte med dem. När man kör och råkar krocka så är det väldigt viktigt att man inte har det här bordet uppfällt. Och det här är bara Kabes som har det här. Det var någon som frågade om det fanns så här, om borden var på det här viset. Om andra märkens bord kunde fällas på det här viset. För när man sitter i soffan och man krockar, då
då skjuter förarsätena in bordet mot den som sitter bakom i soffan. Vilket innebär att man kan få soffan här uppe och det blir som en giljotin och det är ju fruktansvärt. Så rent säkerhetsmässigt så är det i toppen, men vi behöver egentligen inte göra nu då, för att den risken är inte så stor när man sitter framme båda två. En annan grej som vi pratade mycket om, det var det här med att sitta med fötterna uppe på den här lilla hyllan där under instrumentbrädan som passagerare. Det är ju inte bra. Det är ju en jättestor risk att om man bara touchar någonting, kan vara att man kör på en... Jag ska inte säga helt ärligt, vet jag inte hur mycket kraft det behöver vara i en krock för att krockkudden ska lösa ut. Men jag tror inte att det är så mycket. Och då, om man sitter med knäna så får man ju då dem uppe i ansiktet. Alltså det är inte bra. Så det finns funktioner i stolar. Och jag upptäckte faktiskt pinsamt nog att i våran bil så har vi den funktionen. Man drar ut en spak och så kan man skjuta ut under liksom dynan lite mer framåt. Så man får lite bättre stöd under knäna. Jag kan visa dig här hur det ser ut. Men det var ju väldigt käckt, för det är ju pinsamt att man inte har vetat om det. Sen så kan jag tycka att det är väldigt skönt ändå att få upp fötterna en liten bit i alla fall. Så jag funderar på att jag ska göra någon typ av kudde i hårdskum av något slag. Eller titta vad jag kan beställa för någonting. Så man kan göra en sån här kudde för att få upp fötterna åtminstone lite grann. För det är ändå skönt, även om man liksom har det här stödet, så är det ganska skönt att få upp fötterna. Men vi får se hur det blir, men jag ska försöka komma på någon bra lösning på det. Men de varnar ju verkligen för det, för de ser ju på de här krocktesterna. Det är ju någonting som är jättevanligt, och har man upp fötterna på den lilla hyllan, då är det fara och färde med knän och höfter. Så gör inte det. Vi ska kolla på plats. Okej. Åh, vad gött. Så underbart. Vi har fått en 11, det är den första här. Känns kanske lite tråkig, va? Ja, Sen har vi några längre upp där på... där vi stod innan. Ja, typ andra vägen upp där. Du, de här små husen här borta. De här små husen där borta. Tror du de är camping? Där uppe stod vi sist vid den kabelhusvagnen där, eller rättare sagt platsen till vänster. Men det står ju 45. Jag tror att de är extremt stora, för det stod ju 45 på den elstoppen där borta vid kabeln. 43 och så är ju den 42. Så men då är det ju här. Ja, så kör in här då, precis. Ja, antar. Yes. Det är lite en förlängning av sommaren det här, tycker jag. Man får njuta av sommaren liksom här i augusti. Det är så fantastiskt ju när det är så här varmt och skönt. De där stugorna var ju lite roliga. Väldigt söta små stugor. En fin camping. Och det blåser inte speciellt. Nu kommer han tillbaks. What is Verange? Det finns ju 38, så det var ju den som är... Då är vi ju helt fri zon. Ja, jag tar den då. Vi kan kolla. Det är så här det brukar vara. Vi bestämmer oss och sen ändrar vi oss. För att Patrik säger att nu... Jag säger ja till allting, så det är väl lika bra att du bestämmer helt. Det är väldigt ofta så. Att jag säger ja, men det blir bra. Då tar vi den. Och så kommer han med det. Okej. Ja. Jag vet att här uppe till höger finns det toalett.
vet jag att det fanns. Kanske toalett och dusch också där. Men det finns ju en receptionen där finns ju. Och sen finns det en liten grill. Hör för mig. Ja, det finns en matvagn där borta. Matvagn. En typ av portabel grill skulle man kunna kalla det. Vi kan få nog i alla fall sitta ut en liten stund här i solen. Skönt. Det blir bra. Ska han bara backa här borta då. Och utan att slå ner den här stolpen han får passera. Jag är så hungrig. Jo, men Elmia. Det blir kul. Det blir lite roligt att titta på nyheter. Man har lärt sig bilarna nu efter några år hur de ser ut. Sen är det så att vi var ju på Kartago som ni har sett. Så har vi ju lagt in mycket film. Eller en väldigt lång film skulle jag vilja säga. Från Kartago. Fabriken och deras fabriksutställning. Eller det är ju en återförsäljare men de har ju ställt upp alla sina varianter där. Och så får man ju beställa. Så det är ingen av dem som är till salu. Så därför såg vi inga priser heller. Men det var någon som frågade om det är billigare i Tyskland. Och det tycker vi att det är. Kartago är definitivt billigare i Tyskland. Men jag kan inte säga hur mycket. Det är en upplevelse vi har. Och det är kanske inte bara en upplevelse utan det är helt enkelt så att det är så. Vi såg nämligen en Kartago som vi varit alldeles jätteförtjusta i. Och den hade ingen taksäng. Och det börjar de ta bort tydligen. Eller det verkar vara en trend. Att man inte använder en taksäng. Utan man har skåp istället. Och varför har man taksäng? Jo, för att man ska kunna ha någon övernattare. Men hur ofta har man övernattare? Nej, vi har ingen gasol. Vi har ingen gasol. Patrik, har du inte skruvat på gasolen? Jo. Jag kan kolla krocksensorn. Nu då? Ja, nu. Nu ska vi se. Nu. Man hör liksom hur det bara... Det är skönt att det funkar. Och den håller igång. Jag får bara bortse till den att vi tog denna platsen. Kolla så inte om vi har betalt en gång för mycket bara. Det var lite knepigt i den här bokningen i appen. För att det var så att det var som att jag bokade två gånger. Det kan jag aldrig gissa vad vi ska göra. Det finns ju två rätter som är det enklaste vi har liksom. Och det är ju den här så här. Det är den här mitt minne är inte alltid 100%. Men nu får jag få hjälpa mig själv lite. Fy vad jag är dålig. Nu ramlar den in bakom.
pinsa. Pinsa heter den. Och nu kommer jag på att jag faktiskt har också lite här halloumiost. Vilket också kan vara på pizza. Men jag tänker att jag med på salami och fika och sådär. Men nu kan jag faktiskt lägga på lite halloumi. Det blir jättebra. Det blir extra mättande. Så. Det är väldigt oväsen med plastarna så det hoppas jag att ni får. Jag lyssnade på Nina och nu ska vi se vad de heter nu. Nina och fy vad jag är dålig. Jag kommer inte ihåg vad de heter. De bor i Borås. Jag frågade om vi kunde få träffas. Men vi har inte lyckats få kontakt med varandra för de har skickat meddelanden till mig på någon Facebook privatmeddelande som jag inte hittar. Så jag har fortfarande inte hittat deras meddelanden. Men det jag vill säga det är att det är så att hon är sjukskriven på grund av en sjukdom som gör att hon inte kan jobba. Och jag har ju då också varit väldigt sjuk. Jag är frisk nu, jag mår bra nu. Men jag har varit väldigt dålig. Och det har jag berättat förut att jag har varit dålig. Men hon har varit med om att, eller de har varit med om att de har fått väldigt mycket hatiska människor som är irriterade för att de typ inte jobbar. Och han jobbar ju. Men hon jobbar inte för hon är sjukskriven. Och jag ville prata med dem för att vi har varit med om samma sak. Alltså, vi blev anmälda anonymt av någon. Och jag vet inte om det är någon från YouTube eller vad det är. Men jag blev anmäld anonymt och påstår att jag arbetar. Men jag kan säga så här, det kanske ser ut som jag arbetar, men jag kan ha filmat ungefär 5-10 minuter. Sen är jag tvungen att vila en timme, eller att jag kan åka och handla, men så får jag vila i flera dagar när jag åkt och handlat för att hjärntröttheten var så allvarlig. Men det har gjort att Försäkringskassan har krävt pengar tillbaka för oktober till maj. Det är så mycket pengar jag får betala tillbaka för att jag blivit anmäld anonymt. Och det jag vill säga att det är så fruktansvärt tråkigt när människor hittar på saker som man tror. Nu tror man att folk har på ett visst sätt. Man tror att ni har ju en stor husbil, ni har ju så mycket pengar och allt det här. Så är det inte. Så är det inte. Och min sjukskrivning, det var de pengarna jag hade liksom. Jag fick betala tillbaka varenda krona och mer. Och jag kämpar som ett djur fortfarande med Försäkringskassan för att få tillbaka de pengarna. Så den som anmälde mig, jag förlåter dig. Det kan jag säga, jag förlåter dig, men jag är inte glad. Och jag känner att nu får det vara nog med otrevliga meddelanden. Och vi har varit förskonade sista tiden. Vi har också fått väldigt tråkiga och avundsjuka meddelanden. Och jag vet att det är avundsjuka. Jag vet att folk inte klarar av när man har det bra. Vi har det jättebra, men vi har också haft stora problem. Jag har haft stora problem. Och så går man och anmäler. Fattar ni? När man inte vet någonting, säg ingenting. Och tänk så här. Hur var det nu då med den här kristna grundsynen som vi har? Älska din nästa som dig själv. Behandla andra som du vill behandla själv. Glöm inte det. Glöm aldrig det. För att avundsjuka, det blir en bitterrot som sätter sig mer och mer djupare här inne. Och sen blir man av med det. För man ser inte. Man blir bara bittrare och bittrare och mer avundsjuk. Sluta. Det är bra nu. Det räcker. Nu vill inte jag höra talas om det här något mer. Att ni håller på och snackar massa illa. Jag säger inte att ni gör det som följer oss. För jag har blockerat flera som har gjort det. Så det är inte säkert att
det kommer hela tiden nya kommentarer och nya sexistiska påståenden. Och jag hinner ta bort många. Så att jag bryr mig inte om dem. Men när det handlar om att man börjar säga att man anklagar den för att man har ljugit eller gjort saker som inte är sant. Då... nej. Det är inte kul. Man blir jätteledsen. Och jag blev väldigt, väldigt ledsen när jag förlorade alla dessa pengar. Kan jag säga. Så, nu pratar vi inte mer om det. Jag jobbar fortfarande inte för jag har inget jobb. Jag förlorar hela min SGI och allting. Så att jag håller på att få börja från början nu. Men nu ska jag börja jobba förhoppningsvis. Väldigt, väldigt snart. Okej, nu ser vi ut så här då. Pizzan, ser ni det? Vad är det som är vägen? Det är kranen som är vägen. Så. Den ska vi ha på lite tomat och sen lite sallad när det är klart. Och basilikan glömde jag hemma. Det var ju dumt. Men ost och lite salami och lite annat. Man kan ta nästan vad man har. Ta precis det du har. Okej, då gör vi det och så får ni se hur den ser ut sen. Så, nu är det skjuts in i ugnen för den här. Så lägger vi lite sallad uppe på sen när den har kommit ut. Det blir jättegott. Ja, god morgon kära tittare. Då är det frukost i Espevik, norr om Varberg. Idag kör vi lite gröt, ägg. Kokar nu resten. Ska jag ta tid? Ja, jag har det här. Så, dunk. Du har den. Okej. Hur många minuter tar det nu då? Ungefär 6. Nej. 4. Ja. 4 husbilen, 7 hemma. Du har väldigt svårt att komma ihåg det. Jag har det här. Inga problem. Vad har du gjort i ögat? Du är jätteröd igen i ögat. Ja, mina ögon är så. Okej, kaffet klart eller som du står där borta bara. Ja. Vi serverar även 2 varsitt Diggens idag. Grovdiggens. Det är ändå lördag. Varsitt grovdiggens. Ska vi hitta på idag då? Jag tänkte faktiskt idag att idag kan bli... Försök tänka efter här, men jag tror inte vi har badat i riktiga havet i år faktiskt. Utan det kan bli första gången idag då. Men Patrik anser inte att Östersjön är ett hav, utan du anser att det är... Det är ju ett innanhav kan vi kalla det. Men riktiga havet, då tänker du västkusten. Men det finns abborrar och gäddor. Så de i Stockholm, de kommer känna sig alldeles förnärmade nu. För de tycker att de badar i havet. Nej, det tror jag inte. Havet är västkusten. Finns det makrill så är det hav. Finns det makrill så är det hav. Okay. Ja, det är lugnt på campingen. Det är inte många som har vaknat, känns det som. Några enstaka. Det är lite små dis på himlen, men det kommer säkert lätta upp under dagen. Jag har dukat lite här på andra sidan för att få lite sol. Nu måste man ha en duk, eller hur? Den här lappen tänker jag på att jag ska ta bort, men varför gör jag inte det? Jag ska ju försöka komma ihåg att göra det. Ska vi ta med hela eller? Eller har vi någon sån här? Vi har en kanna, men vi har ingen jättestor kanna direkt. Nej, jag får inte ta med den och sätta den i. Det är den halva. Men vi har ju en som inte... Är det den som är halvöppnad? Okay. Den andra tog slut. Den enda som är gröten kommer där, äggen kommer där. Jag vill ta med kaffet och... Kaffet och mjölken tar jag. vi. Jag ska sätta ut solen innan. Ja. En liten stund kvar med den här. Vi kan ställa in den så fort vi har tagit lite mjölk. Men där kan jag ta ut och så kan jag komma tillbaka.
Ja, det är äggen alltså. Hoppas att ingen fågel kommer. Ja, det är äggen ska jag prata. Okej. Ja. Här är en liten överblicksbild av den här campingen. Här på den här food tracken. Det är ett väldigt stort område av de här villavagnarna. Vädret är inte så varmt som vi kanske trodde. Det var ju 28 grader igår när vi åkte. Men nu ska det bara vara 20-21 grader. Det är lite synd. Så det blir ingen beachhäng utan vi tar och går och promenerar istället. Men det är väldigt fint ändå. Det är ett väldigt vackert ställe. Så nu ska vi bara bestämma oss för vilket håll vi ska gå. Här är ju väldigt fint. Det här är någon slags barndomsminne. De här typen av sand. Gå till strandgrejen. Den här. Ja, men det är ju lite, för mig är det lite Ölandskänsla också. Faktiskt. Ja, och lite västkusten på något sätt det här. Men det är lite annorlunda än Öland också faktiskt. Men det är ju, västkusten för mig är ju väldigt mycket klippor och här är ju inte lika mycket klippor. Jag tänker ha den vagnen precis här på Front Road. Om man säger parkettplats. Men de är ju säkert privatägda de campingvagnarna, tror du inte det? Eller? Hyr de ut dem också? Den står ju med som över campingområdet liksom, men det känns ju som en väldigt privata. Beachvolley har de också. Nu han skulle bada egentligen. Han ser lite sorgsen ut. Är du ledsen? Det är väldigt fint ut, sand ut. Du såg lite sorgsen ut över att du inte kan plumsa i. Man kan ju bada. Allt går så. Ja. Lite taxsugen om man ska göra det ändå sen. Man kan inte gå ett år om man inte badar i havet någon gång. Nu har vi ju badat i havet på Öland. Nu kan man, när man vill, antingen går man här så kommer man till den där lilla fikastället eller så kan man gå också här med villaområdet bort så då. Det är en udde ut här. Okej. Men det är mer lite på en väg bort. Vad tycker du? För mig spelar det ingen roll. Vi har ju varit på den sidan. Ja. Vi fikar när vi kommer hem en dag eller? Ja. Vi fikar inte där. Vi går åt andra hållet. Det är 20 grader. Älskling, spring och hämta dina badbyxor. Ja. Det är jättefint. 15 där idag, ja.
kanske kan sitta här ändå. Fast vi har inte med oss våra campingstolar, det är värdelöst. Och den påsen var inte så rolig. Vad är det för någonting? Sill. Ja, ser du? Det är helt smockfullt här. Ja, nu ser Det är jag. sån här stagg. Älskling. Ja, jag satt så bra där borta och panik. Ja, Nu, men... kolla Anna-Karin, sill! Nej vänta, det var inte sill, det var stagg. Stagg. En småsill. Är det där en brännmanet? Ja. Och lite gäststuga bakom också. Hej på er. Då står vi på Espevik camping här. Jag tänkte vi ska ta en liten rundtur och kika lite på hur campingen ser ut. Om någon av er kanske är sugna på att åka hit. Så jag tänker jag knallar runt och visar lite hur det ser ut här. Här står vi då. Vi tar en litet svep runt. Här har vi våra kompisar. Men längst ner här så är ju stranden. En liten vik. Det är väl det som kallas Espevik, antar jag. Nu ser havet bakom receptionen och minigolfen här. Jättefin liten sandstrand som är bara några meter ner där. Sen har vi här då ett område med reception och liten kiosk med lite glass och annat smått och gott som man behöver när man campar. Man kan hyra suppbrädor. De har en pizzavagn där också, man kan köpa pizza och kebab och lite annat smått och gott. Sen har de minigolfbana här då. Sen är infarten till själva campingen är ju precis jämte här. Så har vi campingområdet som ligger här. Sen ovanför så är lite säsongare och sen har de massa stugor här man kan hyra, riktigt fina, som små hus faktiskt. Kikar vi åt andra hållet här så är det mängder med villavagnar. En hel by där med villavagnar. Jag tror det är privatpersoner som har dem året om. Det ligger ett servicehus där uppe, där är också tömning för gråvatten och svartvatten. Det finns också ett servicehus här bakom, ganska nära stranden där. Här nere ser ni då stranden. Ja, det är riktigt nice litet ställe. Ligger lite norr om Varberg så det är för våran del smidigt att ta sig hit på en timme ungefär. Här har vi pizzavagnen då, stängt just nu. Här brukar man sitta. Man har plockat ihop lite stolar där idag för det har blåst väldigt i natt. Ja, så ser det ut här. Jag kan tänka mig de här riktigt fina sommardagarna att det är guldläge här. Jag kan säga också att man kan boka platser här på nätet. Och då finns det särskilda husbilsplatser. Och vad jag förstår så är det de som ligger längs kanten här. De kostar nu på högsäsong 270 kronor. Så campingplatserna är lite större, kostar lite mer. Men nu är det inte så många bilar här då, så nu
kan man få köra in med husbil på den andra här också. Ställa sig för samma pris. De har el och så i varje plats. Trevligt litet ställe. Så. Ja, med solglasögonen. Fixa trissa. Vi tänkte åka hem nu. Det är varmare hemma. Nej, men det är ju söndag så vi skulle ändå åka hem. Men vi tänkte att vi har ätit frukost och packat ihop så att nu åker vi hem. Det blir bra för denna gången. Ja. Kör vi mot Alingsås, lämnar Espevik. Trevligt Trevligt. ställe. Kan rekommenderas. Kul att Håkan är nu. Han kommer hit och ser det också lite grann. Precis. Ja, men då säger Då vi så. ses vi kanske nästa gång i Västerås. Har vi en resa Ja, planerad. precis. Västerås ska vi till. Sen har vi Elmia. Ja. Så det händer lite grejer. Och då kommer vi stå vid kabelmontern. Men vi kommer återkomma till när det blir. Ses vi då. Hej Hej då. Hej då.